en glass. Te. Vad heter blomman? Blomman heter renfana. Hur ser kronbladen ut? Kronbladen är små och gula. Hur ser bladen ut? Bladen är blandade storlekar. De kan vara små och stora. Och de är lite spetsiga. Varför sitter pistill och ståndaren? Det är väldigt svårt att se var pistillen och ståndaren sitter. För allting på hela blomman är gul. Hur stor kan den bli? Den kan bli som högst en meter. Vart växer den? Den i närheten av hus. Den börjar den slår ut i juli och den står sig till den september. Vilken nytta kan man ha av den? Bra mot maskmagen, ledvärk, svullnader och andra kräm. Är det något annat namn? På latin så heter den tanacetum bullaga, något sånt. Och övrigt? Om någon dör av värme så får man inte hinna begrava den snabbt. Så kan man lägga massa renfanor runt omkring och så. Thank you.